whiskey, neat. I'll have the same. Mikael Blomqvist. Deputy Grain. Det är ju Lagercrantz som har fortsatt Millennium-universumet. Så att det är ju samma karaktär. Men filmen, det är alltså en bok som aldrig har filmats tidigare. Och filmen, den står ju väldigt mycket för sig själv. Men ingår ju i, såklart, det är ju nästa kapitel i sagan. Your friend, Zalander, has perpetrated a cyberattack on the most important security agency in America. Det är väldigt spännande med hur han har lyckats då fortsätta att låta karaktärerna leva då efter att Stig Larsson har dött. Och det tycker jag han har gjort ett väldigt bra jobb på. Who the hell are you? I'm a fan of yours. The CEO who beat up two prostitutes but then got acquitted in court yesterday. Jag tyckte det var spännande. Jag blev intresserad för att få göra en internationell film men som faktiskt berättar en svensk historia. Och det är klart jag har haft en relation till de här filmerna sen långt tillbaka när de kom ut eftersom man bor i Sverige och så. Så det tyckte jag var det mest spännande med att få göra en svensk historia internationellt. Someone set me up. I need your help. Who's that?